Då går vi vidare i vårt program, för det har blivit dags att prata om våra akvatiska miljöer. Hur mår våra älvar och floder? I begynnelsen togs det inte stor hänsyn till den frågan när vattenkraftverken byggdes ut över hela landet. När det nu finns en politisk vilja om att vattenkraften ska fortsätta vara en energiresurs men också ta större hänsyn, så väcks frågan om ekosystem på nytt. Denna gång med ett större mått av lyhördhet. Vår nästa talare samarbetar med kraftbolag, myndigheter och naturvårdsorganisationer samt sina kollegor givetvis på universitetet för att ta fram hållbara förslag för akvatiska miljöer. Och nu är han här för att berätta om hur det arbetet går till. Jag säger varmt välkommen till Roland Jansson som är docent i ekologi vid Umeå universitet. Kan du se och höra mig, och framförallt hörs du? Jag kan se och höra dig. Och jag kan se och höra dig också. Match made, det är ju perfekt. Då säger jag välkommen att ge din presentation, Roland. Tack så mycket. Jag delar min skärm, min presentation. Får se om den... Kan ni se den också? Ja, det kan vi. Vad bra. Tack så mycket då. Jag ska prata om olika restaurerings- och rehabiliteringsåtgärder i vattendrag som kan hjälpa till att bevara biologisk mångfald, och lite om hur ett förändrat klimat kan påverka vilka åtgärder vi väljer. Och fokus är på påverkan på vattenkraft och åtgärder för att lindra effekterna av vattenkraft. Så vi har över 2000 vattenkraftverk i Sverige, och de stora ligger de utbyggda Norrlandsälvarna, men de allra flesta av de här är små hela landet, men stora delar av dem i södra Sverige. Och vi har byggt ut kanske 80% drygt av den möjliga kraftnyttan, och elproduktionen står för ungefär, eller vattenkraften står för 40% av elproduktionen. Och det här har ju lett till fragmentering och reglering av vattendragen, och utbyggnaden av vattenkraften skedde i princip utan någon miljöhänsyn. Men nu pågår det ett arbete med att göra omprövningar av vattendomar för att de ska få även moderna miljövillkor. Och det är ett arbete som precis har dragits igång och kommer att pågå under decennier. Och man har också bildat till exempel Vattenkraftens miljöfond för att finansiera åtgärder. Och det man vill uppnå då, det kopplar lite till det Janne pratar om. Det är dels att bevara sällsynta och rödlistade arter. Och det kan vara sånt som ål, tjockskalig målarmussla, strandsandjägare, daggvider liksom i vattendrag påverkade av vattenkraft. Men det handlar också om rehabilitering eller återställning av artrika och sällsynta ekosystem. Så det kan vara med andrande vattendrag eller forsar och vattenfall i vattendrag. Så det är miljöer som har försvunnit på grund av reglering. Och hur den här prioriteringen ska se ut då. Dels så finns det många Natura 2000-områden med rödlistade arter även i utbyggda vattendrag. Så på bilden över där så är det bland annat Klarälven med en meandersträcka, och Nedre Dalälven med många sällsynta arter. Men vi har även kraftigt påverkade ekosystem som har få befintliga naturvärden. Så det kan vara torrfåror som har blivit torrlagda på grund av att man leder bort vattnet till vattenkraftverk, och eroderade stränder. Och här finns det inga naturvärden men en stor förbättringspotential. Och fokus då är mer på att gynna arter som har varit vanliga men kanske har blivit sällsynta i utbyggda vatten. Och det kan vara dels naturnyttoarter då, som harr eller älvstrandsväxter, en av våra mera artrika ekosystem. Så jag ska ge exempel på åtgärder som man jobbar med nu då för att åstadkomma sådana här miljöförbättringar. Så en sak kan vara att
införa högflödespulser. Högflödespulser i samband med vårflod till exempel, när svämplanen längs med vattendrag översvämmas. En viktig aspekt i en naturlig flödesregim. Det kan upprätthålla sedimentdynamik så att man flyttar sediment från ytterkurvor och lägger på uddar och näs, och att man också skapa habitat för strandspecialister. Så här har vi en sträcka i Klarälven med andring där vi finner arter som pionjärarter som daggvid, mandelpil och strandsandjägare. Flödesdiagrammet till vänster visar hur nivån eller magnituden av vårflod har minskat efter reglering. I ett projekt som heter, vi kallar för EcoPeak, så undersöker vi vilka flöden som kan behövas för att upprätthålla sedimentationsdynamiksprocessen. Och det visar sig till exempel i Klarälven att det finns fortfarande, kanske med ett decenniums mellanrum, så förekommer det vårfloder med tillräckligt stor magnitud för att flytta på sediment och orsaka sedimentdeposition. Och det kan istället vara vinterperioden som är mer kritisk, att vi har höga flöden och korttidsreglering, så att de här näsen som byggs upp inte varar lika länge. Det har vi egentligen ingen lösning på idag, men fokus är på att återskapa sådana här höga flöden. En annan aspekt på höga flöden är miljöerna som översvämmas, som svämädellökskogar längs nedre Dalälven. Och översvämningen här tjänar till att hålla terrestra arter som gran borta. Och att ädellövträd som ek, deras etablering gynnas. Vi har liksom en unik miljö här där, om man säger, den nemorala zonens arter möter en fjällälv. Men även här då har vi fått lägre vårflod efter reglering, och gran invaderar stränderna. Man håller dem borta genom ringbarkning till exempel i vissa reservat. Så här jobbar vi med att kartera på detaljerad nivå var småplanter av gran och ädellövträd finns i förhållande till översvämning, för att skapa en modell för att kunna svara på frågan vilken frekvens och varaktighet av översvämning som behövs för att man ska gynna etableringen av de här ädellövträdsarterna till exempel, och hålla granen borta. Den ekosystemtyp som har minskat allra mest till följd av reglering, det är forsar och vattenfall. Och de arter som är knutna till dem har blivit mer sällsynta då. Så ett exempel på den här förlusten är från Umeälven här, där jag har delat in längden av vattendraget i det som utgörs av forsar och vattenfall, stryckor som är liksom lägre lutning, och sen sjöar och sel. En hyfsat jämn fördelning före reglering, men nu återstår bara en mycket liten del som man kan kalla för strycka då, med lägre lutning, och det mesta är platta magasin utan någon lutning, och forsarna har försvunnit. Så det är bara någon procent av de här som återstår. I ett annat projekt som vi kallar Ekospill, så jobbar vi med att man tar fram riktlinjer för vad som kan vara en ekologiskt funktionell minimitappning i torrfåror, i de torrlagda forsarna. Så en torrfåra definierar vi som en sträcka med reducerad eller ingen vattenföring nedströms en damm. Och vi har skapat en databas över alla torrfåror i Sverige. Så det finns 964 stycken som är längre än 30 meter. Och det här är i princip torrlagda forsar. 800 av dem har en lutning, medellutning på mer än 1%, och medel är det 3,4% lutning. De är i snitt 1300 meter långa. Medianen är 319 meter. Och 73% av de här saknar helt och hållet minimitappning. Och där det finns minimitappning så är den 8,3% av medelvattenföring. Så att det går väldigt lite vatten även i de där det finns en reglerad vattenföring. Så
Vi kan inte svara på hur mycket vatten som man ska tappa eller hur mycket som är nog, men vi kan säga någonting om vilka flöden som krävs för att upprätthålla olika ekosystemfunktioner. Så det enklaste är att det ska finnas en vattentäckt fåra. Nästa steg är att det finns en minimum av strömhastighet och sen att det finns en variation i strömhastighet, djup och hydrauliska förhållanden. Så måste man tänka på förhållanden under lågflöden, att det finns djuphålor som erbjuder refugier. Och så de här högflödespulserna eller höga vattennivåer som är viktiga för att förnya habitat, skapa strandvegetation, upprätthålla land-vattninteraktioner och flytta på sediment. Och sen konnektivitet, spridning av arter, till exempel vandrande fisk är också viktigt. Så ett exempel på att öka ekologiska funktionen på, där man har befintlig minimitappning är Juktån i Umeälven. Så det är en 68 km lång torrfåra nedströms Storjuktandammen. Så det här är Sveriges längsta torrfåra. Så där går 12% av den tidiga medelvattenföringen. Och nu är det så att det går 3 kubikmeter under vintern och 5 kubikmeter under sommaren. Men vi har just fått en vattendom där man istället ska tappa med säsongsvariation. Enligt den här orangea, det ska fortfarande vara 12% av medelvattenföringen. Men så att man får en vårflod och så sjunkande nivåer senare under sommaren och så blir det lägre flöden under vintern. Så det här förväntas göra strandzonerna större, leda till nyetablering och även ökad sedimenttransport. Men för att få den här ökade ekologiska funktionen så kan det även krävas att man gör strukturella förändringar i fåran. Så det här är hur den såg ut tidigare. Det finns ett antal trösklar byggda i fåran för att hålla vattennivån uppe. De där blir nästan som dammar. Har man restaurerat själva fåran liksom, och tagit bort de här trösklarna, se till att det blir en djup strömfåra vid lågvatten och att det finns plats för vattendraget att svälla ut över svämplanen under högre flöden. En knäckfråga med det här då, det är ju hur mycket det skulle kosta att införa den här typen av åtgärder. Och vi har tittat på det här för hela Umeälven och vägande, så att man kan väga kostnader mot nytta för att kunna prioritera. Så vi har inventerat befintliga naturvärden och potential för rehabilitering i hela avrinningsområdet. Det tog flera år. Och så har vi simulerat hur vattenkraftsproduktionen skulle påverkas av att införa nya regler för mer miljövänliga tappningar, med ett produktionsoptimeringsprogram som kallas Prodrisk. Och här är några resultat då. Så att de är ett antal olika miljöåtgärder som att förbjuda nolltappningsperioder som nu kraftverken kan stå stilla flera veckor i sträck utan någon tappning överhuvudtaget. Att förbjuda dem så skulle man kunna skapa strömvattenhabitat med en viss nivå på vattenhastigheten och det skulle skapa cirkus 355 hektar habitat som vi bedömer som gynnsamma för harr som en målart. Så det skulle vara en 350% ökning och det här skulle kosta 0,5% av vattenkraftsproduktionen. Vatten i alla torrfåror och en del sidofåror skulle skapa många gånger om ytan av forsekosystem som finns nu till ungefär 1% kostnad i vattenkraftsproduktionen. Vatten till fiskvägar ytterligare 0,9% kraftförlust. Och sen införa mer naturliga vattenståndsfluktuationer i älvmagasin som skulle kunna ge en 66% ökning av ytan av strandvegetation skulle också kosta 1% ungefär. Och om man tar allt det här i ett paket så skulle det bli en minskning på 3,8% av vattenkraftsproduktionen per år. Och det kan man sätta i relation till den nationella strategin för omprövningar som säger att ungefär 2,3% av kraftproduktionen kan accepteras för miljöåtgärder. Och den här 3,8%-siffran kan man få ner om vi väljer bort de mindre prioriterade fiskvägarna till exempel. Så det finns en hel del man kan göra med betydande miljönyttor.
Vi vet att flödena kommer förändras i framtiden med högre flöden i Norrland och lägre flöden i sydöstra Sverige, och att vårfloden till exempel kommer att komma tidigare och vara av lägre magnitud. Det här är från Vindelälven. Förändringen kommer att vara mycket större längre söderut i Dalälven till exempel. Och vi vet att till exempel Älvstrands vegetation kommer att påverkas av lägre magnitud på vårfloden, så att vegetationsbältena förväntas krympa ihop, så att terrestre vegetation brer ut sig och amfibiska växter kan höja sin nivå och stranden blir smalare, och det kommer att leda till en viss förlust av arter när ytan minskar. Så vi har tittat på hur flödena, framtidens flöden skulle kunna påverka möjligheten att införa sådana här miljöförbättrande åtgärder. Och det har vi gjort i samarbete med Statkraft, också för miljö för Umeälven. Och då har vi tagit samma regler för optimera vattenkraftsproduktionen, men liksom stoppat in prognoser för framtida flöden. Och vi ser då att med framtida flöden så skulle vi få en liten, vi skulle kunna införa förbud mot nolltappning och ändå få ökad vattenkraftsproduktion jämfört med idag. Och sen om vi tar det övriga paketet med vatten i torrfåror, fiskvägar och naturliga vattenstånd i älvmagasin, så skulle vi får jämföra den blå stapeln här med de andra färgerna, och siffrorna är inte exakt samma för olika tidsperioder, men kostnaden för att införa de här miljöåtgärderna skulle bli lägre i framtiden än vad de är idag, tack vare att flöden är högre. Så det här är viktigt att ha med sig när man går in i omprövningsarbetet. Och också att när man eventuellt inför de här åtgärderna, så är det viktigt att man utvärdera den ekologiska responsen som vi har räknat på. Och ja, det här är mina kollegor som jag har samarbetat med för att ta fram de här resultaten. Härligt, Roland. Det var ju en munter skara medarbetare också som fick plats också i presentationen. Det var bra att de också fick synas lite grann. Vi kommer att återkomma till dig, Roland, så du får gärna stanna kvar i ditt fönster. Så vill jag säga till dig som lyssnar att nu är våra breakout rooms, eller mingelrum om du så vill, öppna för just diskussion om det vi precis har tagit del av. Så får ni också möjlighet att reflektera, samla tankarna, stämma av, men också kanske förbereda ett par frågor. För frågestunden börjar igen om 4 minuter. Välkommen tillbaka till sändningen och frågestunden som nu ska ta vid. Vi har fått återkoppling och input kring det som vi kallar för breakout rooms, som är våra sociala små hubbar, ett heta linjen för flora och fauna. Det har uppskattats väldigt mycket, det är glädjande. Det finns de som också tycker att breakout rooms borde vara lite längre. En lösning som man skulle kunna se framför sig här och nu, det är att vi efter frågestunden som nu följer med Roland, så har vi en paus på 10 minuter. Då är också breakout roomsen öppna. Så den som vill kan ansluta sig till diskussioner också under den pausen. Men nu går vi vidare till frågorna. Mark, har vi fått in några frågor från publiken? Ja, och återigen, det finns plats för fler frågor tror jag. Ja. Men vi kan börja med en lite kortare fråga. Och du har ju berättat om Göktån och Umeälven. Tror du att erfarenheter från den studien kan överföras till resten av Sverige också? Både ja och nej. Absolut att man kan använda det sättet vi har jobbat på i Umeälven i resten av Sverige. Vi har gjort det också. Vi jobbar vidare med Ljungan och Lagan till exempel. Så då har vi ju centrala och södra Sverige. Men eftersom både påverkan och naturvärdena skiljer sig åt något, så måste man vara beredd på att modifiera sina metoder. Man kan inte liksom ha det som en kokbok och rulla ut över hela landet, utan man måste börja med en analys när man ser vad det finns för naturvärden och för möjligheter. Det är viktigt att man tar fram åtgärder i beaktande av att vi ändå räknar med att fortsätta att använda att vi ska ha en vattenkraftproduktion. Annars kan man ju liksom tänka sig att det här är de möjliga naturvärden och nu river vi ut dammarna liksom för att återfå dem. Men
utmaningen är ju att liksom hitta åtgärder som kan samsas med fortsatt vattenkraftsproduktion. Och det kräver en del kreativitet. Stort tack för det svaret, Roland Jansson. Nästa fråga från publiken, Mark. Ja, det kom en fråga om verksamhetsutövarna, det vill säga vattenkraftsföretagen, har den kunskap som du visade och om miljödomstolarna har den kunskap och har tillgång till den kunskap när de ska pröva om alla de här besluten som nu ska ske. Ja, det är ju en stor utmaning. Liksom. Alltså, och då säger jag inte att vare sig miljödomstolen eller bolagen är okunniga, men att vi går egentligen in i den här stora omprövningsprocessen utan att ha färdigt utarbetade miljöåtgärder, utan det man vill se är kanske att åtgärder som genomförs nu i första svängen, att man kan se det lite som forskningsprojekt och verkligen uppmana till exempel miljödomstolarna att man lägger vikt vid monitoring och uppföljning också när man skriver domarna, så att vi kan lära oss av misstagen helt enkelt, för misstag kommer att begås. Och det kommer att möjliggöras kanske bättre åtgärder i en nära framtid. Men nu har man ett ganska strikt schema där man tar vattendrag för vattendrag och gör omprövningarna. Men det kommer ju att finnas önskemål om att komma tillbaka kanske till vattendrag när vi har lärt oss mer och göra modifieringar. Men kunskapsnivån är en jättestor utmaning. Det här är en jätteprocess som drar igång och det är ganska få som jobbar med de här frågorna. Jag förstår. Stort tack, Roland. Jag tror att vi har väl någon fråga till? Oh ja. Ja. Nu har du rasslat in lite fler. Ja, här. Precis. Ja. Och nu kom det en kommentar också på det du precis sa, att miljödomstolarna måste ju få tillgång till kunskaperna från parterna i det här, får vi påpekat här, från mark- och miljödomstolen. Nästa fråga är hur vattenkraftsbolagen ser på de här föreslagna åtgärder som du har presenterat. Har ni stämt av dem? Har ni fått någon respons? Ja, men det finns väl en diversitet av responser från vattenkraftsbolagen. Vi har gjort mycket av det här jobbet i Umeälven. Det har vi gjort i ganska nära samarbete med vattenregleringsföretagen som samordnar kraftbolagen och med enskilda kraftbolag också. Och så, om man säger så här, kraftbolagen har ju deras huvudsyfte är ju att producera vattenkraft. Och det finns en motsättning mot miljöfrågorna där. Men nu är ju den politiska verkligheten så att det ska tas större miljöhänsyn, och då tror jag det finns ändå ett samförstånd hos de flesta bolagen om att de åtgärderna som man genomför vill man att de ska vara så bra som möjligt, så att man får så att säga mycket bang for the buck med de åtgärderna som genomförs. Om det blir så att säga tillräckligt för hållbara populationer av arter i framtiden, det är ju kanske en annan sak. Bang for the buck, det hade ju också kunnat vara titeln på konferensen, för det är ju faktiskt någonting som många av talarna återkommer till, oavsett vilken sida utav intressestaketet man står på. Nästa fråga, Mark, från publiken. Ja, och då kommer vi tillbaka till vattenkraften som ju också är en del av Miljösverige på något sätt. Och någon har påpekat att det lär behövas mera vattenkraftsmöjligheter när vi får mera vindkraft för att kunna buffra vindkraften och så. Hur förhåller det sig till möjliga 2,3% förluster och hur har man kommit fram till att just 2,3% är möjligt? De 2,3%, det är väl helt rått. Det är väl bara en kompromiss som man har nått. Liksom. Det är ju inte biologiskt grundat att det skulle vara tillräckligt på något sätt för de miljöåtgärder som jag som ekolog vill se. Det kommer ju att antagligen att finnas en ökad efterfrågan på vattenkraft, men vi har ju väldigt starka politiska beslut om att
inte tillåta någon ytterligare nyutbyggnad av de oreglerade vattendragen. De förslagen som vi har här, de påverkar kanske tidpunkten för vattenkraftsproduktion mer än storleken på den. Så att vi flyttar till exempel ganska mycket av, eller en hel del av kraftproduktionen från dag till natt till exempel. Så att det kan man ju mäta upp med prisinstrument eller att försöka styra om konsumtion till nätter. Men i alla fall den nivå vi ser nu på vindkraft och man brukar prata om reglerkraft när det gäller vattenkraft. Liksom förmågan att på kort tid möta upp variation i sol och vind till exempel. Att de förslagen som vi har räknat på hotar inte dem eller vattenkraftens förmåga att erbjuda balans och reglerkraft. Ökad elkonsumtion i framtiden. Vi har på kort tid haft presentation av två nya stålverk som ska använda el i norra Sverige till exempel. Sådana saker ändrar ju spelplanen. Jag förstår. Roland Jansson som är docent i ekologi vid Umeå universitet. Nu hinner vi inte ställa några fler frågor förutom en fråga som jag har. Vilket är ditt favoritvattendrag? Oj, men de är väl mina barn allihopa, så att det vet jag inte om jag vill peka ut något, men det är klart att Vindelälven som en oreglerad älv som jag har i min närhet ligger lite extra varmt om hjärtat, förutom att jag bor alldeles intill Umeälven. Det kan jag förstå. Stort tack för att du ville dela med dig av dina kunskaper. Vi får säkert anledning att ses någon gång framöver också. Ha en fortsatt bra dag. Tack själv.